Det är väl mysigt. Alltså, hoppa kan du känna ett hoppa kan jag gå. Det är fantastiskt. Det är superbra med tummen. Jag var nej. Jo. Det är ju lite snålt när man kommer ut topp 3. Och sen lite senare, typ 20 meter senare, så är man tydligen sist. Och så räcker knappt ölen. Det är ju... Du är för gammal. Ja. Så kör bilen. Jag gör ju efter festen. Covered in the colors, pull apart at the seams.